Grattis! Tack. Hur känns det denna stora dag? Det känns ju väldigt stort det här. Det är ju det är otrolig känsla att få det här enormt fina priset. Jag som humorist är det här det största man kan få i Sverige. Så att, jag är väldigt, väldigt glad. Ja. Berätta, vad det, folk kanske inte vet vad det är du står och håller i. Spännande. Nej, precis. Det här är ju själva stipendiet då. Karamelodiktpriset. Och sen så är det med en väldigt fin motivering. Och med juryn undertecknad där. Och sen är det jättestrut med godis. Och sen en check också på pengar. Det är helt otroligt. Det är ju värsta födelsedagen här. Hur kändes det att gå längst här då, med den där på huvudet? Jag var väldigt rädd för att snubbla. Och nu var ju Lotta väldigt snäll och ledde mig och sa hela tiden, nu är det grus och nu är det olika så här. Men jag snubblar ganska ofta, ofrivilligt alltså, inte bara enligt manus, utan så det var nervöst. Men sen, jag var alls pirrig alltså, det här är ju stort. Hur ska du fira det här då? Jag ska gå iväg och äta middag med juryn här och lite musikerna och så. Så att det ska bli mycket trevligt. Och min fru kommer också komma till också. Så vi ska äta en god lång middag tror jag, hoppas jag. Du nämnde lite också, eller du fick halvt frågan om en till Solsidan-film. Det är många som undrar. Ja, det är det. Ja, men det får vi se. Vi måste ha en bra story först, men det var ju väldigt kul att göra första. Så att det är väl inte omöjligt att det kommer något nytt i den vägen, Solsidan. Det är en serie som ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Men det finns ingen konkret plan än på detta. Jag håller... Du samlar stoff i vardagen. Ja, precis. Exakt. Ja. Ja, och framtiden annars då? När får vi se dig nästa gång i ett officiellt sammanhang? Jag håller på nu med ett program som heter Herngrens husbil. Där jag och min syster åker runt i Sverige med min husbil och träffar andra syskonpar. Då pratar vi lite om syskonrelationer och hur det är. Växa upp tillsammans och sådär. Så det känns väldigt kul. Så vi håller på att spela in det nu innan sommaren. Så det är väl det som jag gör precis nu faktiskt. Så jag ska ut imorgon bitti, 5:00, går planet till Göteborg. Ja, du ska få gå iväg då så du får dagen gjord. Tack så mycket. Tack snälla.